sist Sara Wollman. Hon ligger där bakom. Det är Östergötland som är först. Det är Östergötland som är först, ja. Och så kommer Sara Wollman för Dalarna där bakom. Och för Östergötland så är det Andreas Svensson. För hon finns på omsoppningen här andra sträckan. Just det. Det är Andrea. Riktigt bra sprunget här. Östergötland och Dalarna. 1-2 med två sträckor kvar. Halvvägs in i ungdomsstafetten. Andrea stämplar där då och ja exakt 10.45 ungefär på täten här då. De här gick ut lite efter också så det har gått undan. Och väntar också på 18 S-våld okretsat så. Och så Talentcenter Källan också Amanda Falk-Weber. Östergötland före Dalarna alltså ut på den tredje sträckan. Talentcenter och sen så också Norrbotten där. Här har vi först 18, Östfold och Krets med Gina Granstedt. Och här är ett helt gäng på väg in nu alltså till växlingen. I alla fall 1, 2, 3, 4, 5 stycken tjejer. Den andra alltså, först, är det lag nummer 18 alltså? Placeringen 3 uppåt, så att du ser Dalarna. Oskar Sandberg stämplar med den första kontrollen på den tredje sträckan. Vi såg också en snabb liten på Oskar Leinon som springer tredje först i uppläggningen. Och de här tjejerna, cirka 50 sekunder efter är då Östfold på tredje plats. Norrbotten är fyra, Talentcenter Källan är femma och Lomme 12 som är TC Västerdanmark är på en sjätte plats. Lomme 32 kommer in också, det är Sören Trundelag. Sjunde plats som sagt. Det har gått ungefär 1.20 nu sedan Dalarna gått sig iväg. Och Östergötland. Och här kommer lag nummer 7 som är Västergötland, Stockholm och sen så är det väl Småland där också. Och Storbritannien så har ni också Dalarna och Oskar Sandberg på väg mot den andra kontrollen. Västman växlar också och då har gått 1,5 minuter direkt när Skåne också kommer här. Och här så har ni Oskar Sandberg stämplar vid den andra kontrollen alltså i täten just i Dalarna. Så vi har också lag nummer 24, Hedmark och Krets. Här är Östergötland och Oskar Leinon är framme där som två, men då är han nämligen 15 sekunder efter att titta på det här just nu. Värmlands växling, Malin Helgman och sen så också Grimmel 78, The French Team. Tänkligen ett lag här in till växling. Långa 14 var det och det är Bohuslän då. Nu har ni också en grafik i bild där. Det är 12:e laget stämplar in sig just där. Och då har Södermanland alltså redan 2.15 efter. Ja, med där också Blekinge. Men det är Dalarna längst fram alltså. Blekinge som ni ser 2 minuter och 18 sekunder efter. Här passerar 14 och uppåt som nu kommer in till målstämplingen. Ja, det var bland annat då SRD, SK, Estiska laget och Ankershus och Oslo. Och ytterligare en lag på väg in, lag nummer 40 kommer här, det är Inlandso från Norge. Och då är man på en, ja det blir 14 i plats va? 15 kanske, ja. 15 blir det till med. Hälsingland växlar här också nu. Då har det gått lite drygt 3 minuter. Sedan Östergötland och Dalarna gav sig iväg. Vi såg alltså inledningsvis att Dalarna gick upp i spets direkt här på den tredje sträckan. Mycket starka laget från Dalarna. Ja, avslutar alltså med syskonen Sandberg. Oskar Sandberg på den sista, Frida Sandberg på den sista. Här kommer Halland också. Och där såg vi 20. Oskar stämplade bakom. Nu såg vi inte bakom kvinnan där i den röda jackan. Stämplade Oskar Sandberg i täten och luckan ner och tror jag växer för att han springer fort Oskar. Ja, han gör ju det. De kopplar ett rejält grepp om det här just nu, alltså Dalarna. Och detta stämpling framför Närkes Allhanda förresten. Det är där de håller hus. Uppland. Tidningen. Uppland växlar också. Knappt 4 minuter efter täten. Fredrika från Essen skickar ut Anton Forsberg i Upplands lag. Ja, så hemmadistrikt också. Örebro län inför växling. Drygt 4 minuter efter och här kommer också Katalonien. Spanska Katalonien och lag nummer 3 Gästrikland. Kristin Boman ska skicka ut Erik Hellström på den tredje. Och här då kommer våra tyska vänner bland annat. Gömmer en Juti, lag nummer 21. Med för första gången. Allra först är lag nummer 35 som är medelpad.
In till växling, strax bakom Gästrikland då, med på 19 lag, 4.29 efter. Sen har vi alltså Västerbotten, vi har Sörtröndelag. Och så är det tyska laget då, German Youth Team, precis före South Yorkshire-orientering från Storbritannien, från England. Ja, tyska laget. Och lite knappt 5 minuter är de efter den här klungan. Ja, nu har det gått 5 minuter sedan Östergötland och Dalarna gav sig ut i täten på den tredje sträckan. Och nu är det alltså H14 som gäller på den här sträckan, och vi har väl en, vad ska vi visa, 4 minuter till förvarning? Ja, någonting sånt. Jag tror inte Oskar är särskilt mycket långsammare än H16-killarna om han springer som han brukar göra. Och här ser ni då ryggtavlan på ryggtavlorna, så får löparna på väg upp runt det här förbjudna området. En ren löpsträcka här alltså på ett antal hundra meter. Ja, det är nog en 300-400 meter faktiskt. Ja, det är en löpning mer eller mindre. Innan då får ta sig ut i de här småöarna i Svartån och Örebro slott, alltså de här gafflingskontrollerna, innan de kommer tillbaka till förvarningen och växling efter 3 sträckor. Alldeles strax återstår alltså bara en sträcka av ungdomsstafetten 2010 här i Örebro. Ja, en rejäl genomkörare här för de här ungdomarna. För alla andra väntar i första etappen imorgon bitti. Om man startar 08.30 så är det inte otänkbart att det här sitter benen faktiskt om bitti. Ja, det kan vara en bra genomkörare också kanske. Ja, absolut. Lite. Men sagt, det blir en tuff vecka. De får ju 6 tävlingar på 7 dagar, ungdomarna. Och inne på det, alltså, det är en hel del syskon och samlare som vi pratade om, har ju vunnit O-ring ett antal gånger. Jag har inte koll på hur många, men många är det? Ja, Oskar har väl ett antal raka, tror jag. Ja. Fyra eller fem skulle jag faktiskt tro. Och vi väntar nu på bilder från den här mobilkameran alltså. Här har vi den. Ska vi se om vi får syn på Dalarna här och Oskar Sandberg som vi har en mycket, mycket klar ledning. Gult och blått ska jag upp tröjan. Vi väntar på honom fram till den här kontrollen. Och det vet vi det på tisdag kväll. Det får ni absolut inte missa. Det blir en riktig högtidstund då i Stadsparken när vi kör sprint för dam- och herr-elitklasserna. Det blir en fantastiskt fin sprinttävling. Också det med mycket vatten i spel förresten och mycket sköna kamerakontroller. Så att jag tror jag kan utlova en riktigt spännande sprinttävling på tisdag kväll. Förlåt, på tisdag kväll alltså i Stadsparken. Start 18.00. Start 18.00. Ytterligare lång till växling också. Kommer nummer 37 som är Göteborg. Anna Åberg som fick ut Oskar Lindqvist på nästa sträcka för Göteborg. Ytterligare lång på väg in här till växling. Här har vi då kameran igen då. Nu tror jag faktiskt vi har förvarning också. Och då är det väl lång nummer 26. Ja, visst är det det. Dalarna är alltså på ingång, Oskar Sandberg, och som sagt, avståndet mot förföljarna blir ju högintressant nu naturligtvis. Ja, men det har ökat definitivt, för att jag tror att Dalarna har kopplat ett enormt grepp om det här med en sträcka kvar. I fjol var det ju riktigt spännande, men det här ser inte ut att bli riktigt så spännande faktiskt, för att Dalarna har kopplat ett jättegrepp om det här med en sträcka kvar. Ja, Frida Sandberg står beredd där nere nu och tar över efter brorsan. Där ser vi honom på storbildsskärmen också. Det är den sista kontrollen med Oskar Sandberg, och frågan är, han har avgjort den här stafetten. Ja, det är inte helt otroligt, helt omöjligt. För Oskar Sandberg har gjort en fantastiskt bra sträcka här. Gått undan verkligen för Oskar, och som sagt på stora syran ska ut nu. Frida Sandberg, det är D16 som avslutar årets ungdomsstafett. Applåder nu för Dalarna!